Ja, Theo. Ja, Välkommen. Vi tack gör ska du ha. ett nytt samtal idag. Vi ska syssla mest med din bok idag, tänkte jag. Men vi måste ju kanske för de lyssnare och tittare som inte varit med förut göra en liten kort resumé av din bakgrund. Va? De flesta känner till det mesta. Men du växte ju upp i en by på den här halvön Peloponnesos. Din familj levde under tysk ockupation i ett antal år. Och din far internerades och satt häktad under flera år under ockupationen. Du började skriva redan i skolan. Fick Ja, väldigt det mycket stämmer. beröm av din lärare. Så där började väl egentligen din skrivarkarriär, kanske vi ska säga. Det kan man säga, det kan man säga. Jag började tidigt. Ja. Ja. Sen gjorde du en väldigt lång militärtjänst i Grekland. Och var det 27 månader tror jag det var Nej, någonting. 28. 28 till och 28. med. Det är nästan 3 år. Ja, Otroligt. det är det. Men vi har förstått att du ville läsa filosofi på universitetet. Men i Grekland på den tiden var det så att man måste ha tillstånd av polismyndigheten för att få läsa på universitet överhuvudtaget. Ja, det stämmer, Och det det stämmer. gick Och det inte. fick jag inte. Nej, och varför då? Ja, därför att jag kom från en västerfamilj och jag hade också deltagit i demonstrationer i Aten och jag hade blivit haffad av polisen Ja. och jag hade fått ett par örfilar och tillbringat en natt där och sånt. Så att jag ansågs som en farligt element i 15-årsåldern. Ja, precis. Men sen vid 26 års ålder så emigrerade du till Sverige då, 1964. Och där fick du läsa filosofi på universitetet samtidigt som du jobbade. Ja, det fick jag inte med en gång naturligtvis. Jag måste lära mig lite svenska först och det tog ju en liten stund men inte så där förfärligt lång tid. Så jag hade läst intensivt i några månader bara när jag ansökte att komma in på universitetet och jag mötte en tjänsteman där och det fick jag. Jag fick börja. Du skrev, oj, min telefon ringer, jag måste stänga av den, sådär. Nu så. Efter att du varit i Sverige då i 5 år så lämnar du in en diktsamling till Bonniers förlag. Ja, det Så du stämmer. hade fortsatt att skriva sedan du kom till Sverige också. Och du skickade in den Ja, där. Vad hände då? i början så skrev jag på grekiska i Sverige och det började kännas mer och mer otillfredsställande för jag insåg att ingen skulle kunna läsa vad jag skrev eftersom jag inte kunde publicera mig i Grekland och i Sverige så fanns det inte någon grekisktalande publik att tala om. Det fanns naturligtvis ett antal landsmän men det kändes väldigt otillfredsställande att skriva så att säga utan att ha något mål framför sig, någon publik som skulle kunna tänkas läsa boken. Så jag bestämde mig för att börja skriva på svenska. Och det var ju naturligtvis alldeles för tidigt och jag kunde inte tillräckligt med svenska men jag hade på något sätt något slags intuition om språket och med hjälp av den här intuitionen så skrev jag min första diktsamling utan att kunna svenska egentligen. Men jag lämnade den här diktsamlingen. Jag kommer fortfarande den dagen jag gjorde det. Det var svinkallt och jag lämnade diktsamlingen i brevlådan utanför Tekniska högskolan. Därifrån tog jag tåget för att åka till Vigbyholm då jag var lärare där. Och så skickade jag iväg diktsamlingen och väntade och jag var beredd att vänta länge men jag fick svar redan efter 3 dagar. Och då skrev en man som jag inte kände till, annat än ryktesvis, att jag var välkommen
på förlaget på tisdag veckan därpå för att skriva på kontrakt. Undertecknad Gerard Bonnier. Det var chef, tillika ägare för hela förlaget. Det tog ungefär ja, 3 dagar för mig att bli godkänd som diktare kan man ju säga. Eller för honom att bestämma sig. Och sen dess hade det bara fortsatt. Jag skrev den första diktsamlingen. Det fick hyggliga recensioner. Sen skrev jag min första roman, Utlänningar hette det, 1970. Det fick också hyggliga recensioner och det blev också film som filmades av Johan Bergestråle. Och då, en utmärkt regissör som dog ganska ung. Sen skrev jag en diktsamling till och efter det så har jag fortsatt med romaner mestadels. Och det har jag gjort oavbrutet de här 50 åren. Jag har skrivit ja, nästan en bok om året. Och det har blivit nästan det blir 50 böcker, va? Böcker och pjäser. Ja, no, det jag menar om man räknar allt jag har skrivit, det vill säga reseböcker, essäböcker, översättningar jag har gjort, romaner, dikter, teaterpjäser, filmmanuskript. Ja, det är ganska mycket som jag har skrivit kort och gott. Det är ganska mycket. Jag har levt skrivande. Ja, men du du har även haft andra uppdrag. Jag tänker på, du har jobbat för Bonniers också i en annan roll. Ja, jag har jobbat mestadels under de här första 30-35 åren som författare så hade jag olika uppdrag. Jag var chefredaktör för Bonniers litterära magasin, vilket var mycket ärofyllt och konfliktfylld. Jag var reporter på Svenska Dagbladet en tid. Jag var chef för en kulturinstitut på en tid. Och så har jag översatt svenska författare till grekiska. Och sen har du varit lärare också? Ja, och hållit hundratals författaraftnat runt om i landet. Jag har räknat ut att jag har farit från Ystad till Haparanda ungefär 3 gånger om. Du har ju också varit hos oss en gång. Jag tror att det var 3 år sedan, om inte jag minns alldeles helt fel. Jag har varit hos dig flera gånger. Och det har alltid varit väldigt trevligt och väldigt fin publik. Och jag har sett mig mycket välkommen i Sundsvall faktiskt. Och jag tycker också om Sundsvall. Vad roligt att höra. Som stad, ja. Det här som jag visar nu då, det är din senaste bok som heter Kärlek och främlingskap. Och det är ju 2 teman som du har haft ganska ofta i dina böcker som ett genomgående tema. Och det betyder att de 2 ämnena var alltså inte riktigt uttömda än. Ja, det är klart att det har varit förekommande ofta i mina böcker helt enkelt därför att det är 2 händelser som har dominerat mitt liv. Jag menar kärleken, och då menar jag inte bara den erotiska kärleken utan kärleken till människorna, till barnen, till naturen, till konsten. Och allt det här ingår i mitt begrepp kärlek på något sätt. Det är inte bara kärleken mellan man och kvinna. Och det är ett avgörande, en avgörande punkt i livet. Man kan inte komma ifrån det. Jag menar, har man aldrig känt kärlek för något så har man kanske inte lämnat överhuvudtaget. Det andra är ju emigrationen. Det är klart att jag lämnade mitt land 25 år gammal.
Jag var vuxen, jag hade upplevt en hel del i mitt land. Allt från den tyska ockupationen till avrättningar, till fängelsetider, till inbördeskriget och fattigdom och arbetslöshet och förföljelser av olika slag. Men också goda stunder med vännerna, mitt lilla torg där jag brukade sitta på kvällarna och skriva dikter. Och Aten, denna storartade stad som innehåller så mycket om man vet var man ska vandra. Och så. Mm. Och allt detta försvann för mig när jag lämnade landet. Jag förlorade mina människor, jag förlorade mitt språk, jag förlorade min natur, delvis också min historia. Det är ju inte en liten förlust, det är ju, som jag skriver någonstans, lite av ett självmord det här att emigrera. Ja, men det förstår man inte då, därför att behoven är mycket trängande. Jag lämnade inte landet av turistiska skäl. Jag lämnade landet därför att jag kunde inte skapa mig ett liv där. Jag hade inte förutsättningar för det. Jag kom från en vänsterfamilj, jag fick inte studera, arbetslösheten var stor. 150 000 greker utvandrade samma år som jag och 1964 och 63 och 65. Grekland helt enkelt blödde. Ungdomen lämnade landet. Du sa att din far sa att det finns ingen plats i Grekland för dig, Theo. Ja, det sa han. Det sa han faktiskt. Och han visste vad han talade om, därför att min far var också i sin tur invandrare i Grekland, fast han var från Turkiet, men han föddes i den grekiska minoriteten i Turkiet, som var ganska blomstrande och välutbildad i förhållande åtminstone till fastlandet, så var de mycket bättre rustade. Men de sparkades ut på ett mycket våldsamt sätt. Många miste livet 1922, 21, 22. Och nästan 1,5 miljon greker från Svarta havet och Mindre Asien kom till Grekland. Och det var det första stora invandrarvågen i Grekland. Sen hade följt fler. Det har kommit människor från Albanien, det har kommit människor från Thailand, från Filippinerna, från Vietnam, från, jag menar, i Grekland finns det idag ungefär, åtminstone registrerade, 2 miljoner invandrare eller flyktingar, eller vad ska man kalla dem. Och beräknas att det svarta siffran, den är ännu större, så du förstår att Grekland är ju nu nästan halvt om halvt ett invandrarland. Mm. När jag besökte min by för flera år sedan konstaterade jag med stor förvåning att kaféet i byn ägdes av en alban och den som, och flickan som serverade hade kommit från Ryssland, om jag inte minns fel. Och så fanns det även ryska ukrainare som arbetade som murare och annat. Så att, ja. Det är klart, och jag känner för dessa människor på precis därför att jag har levt i deras situation, i den här fruktansvärda hemlösheten som följer en invandrare. Och dessutom så har man även uppgiften att skaffa sig ett nytt liv i Sverige. Och det är inte heller något lätt. Det är ju det du säger om Grekland är ju en precis det som sker i så många länder. Det är alltså folkförflyttningar pågår ju hela tiden och drivs av krig och andra händelser. Men om vi återgår till din bok Kärlek och främlingskap, så handlar det ju om en huvudperson som heter Christo. Mm. Som kommer till Sverige på 60-talet, precis som du. Och han varvar också studier i filosofi på universitetet med enkla jobb som att försörja sig som diskare och så.
Så det, på sätt och vis så är det väl kanske lite av en självbiografi, eller hur? Jo, det är klart att det är lite av en självbiografi, men med betoning på båda orden, både liten och självbiografi. Därför att alltså jag kan tyvärr inte skriva bara fantasier, utan jag måste ha en direkt kontakt med de människor jag skriver om. Och det innebär att allt jag skriver är ju sant å ena sidan, men det kan, och det behöver inte tillämpas på mig. Utan det kan vara också ackumulerade erfarenheter. Någon har berättat något för mig, någon annan har varit med om något som jag inte har varit med om, men som jag ger det till mitt och så. Det är så jag arbetar. När jag har skrivit rent självbiografiska böcker, då har jag satt ut mitt namn. Men om jag inte sätter ut mitt namn, Theo eller Theodor, så är det ju det här sortens blandning med självbiografiska erfarenheter, men även andras erfarenheter. Och den här boken kunde jag inte skriva bara självbiografiskt, för det skulle bli alldeles för smalt. Trots allt jag är ju inte den enda som har emigrerat till Sverige. Det finns så mycket erfarenheter av andra invandrare som jag ville på ett eller annat sätt få med i boken. Därför var jag tvungen att ha en annan person som är med olika, i olika situationer där jag inte har varit, inte alla gånger i alla fall. Nej, just det. Som Christo. Christo, han erövrar ju ett nytt språk. Han också, precis som du gjorde. Hur lärde du dig förstå dels svenska språket, men även landet Sverige? Ja, jag hade inte så många möjligheter på den tiden. Det fanns lite undervisning på svenska, men det var verkligen elementär, och jag kunde inte lära mig svenska på det här sättet. Med fräken Per som bor i Borås, jag måste läsa en text som tillfredsställde även andra kriterier, inte bara det språkliga, utan gav mig spänning, lust och upplevelse, estetisk njutning och så vidare. Och då började jag läsa svenska romaner. Jag började med Hjalmar Söderberg, fortsatte med Strindberg och fortsatte med Stig Dagerman, och så småningom Kerstin Ekman, Sven Delblanc, Per Gunnar Evander. Allt som kom i min väg, det läste jag helt enkelt. Och det var jag, via skönlitteraturen kom jag dels in i språket, men också in i den svenska psykologin och det svenska livet. För litteraturen, vilket sorgligt nog inte riktigt förstås av alla, är den största kunskapskälla för alla dessa kunskaper som man kan kalla för den mjuka kunskapen. Hur människorna lär, och vad är det som sårar dem, vad är det som gläder dem, tolka deras blickar, tolka deras tystnad. Allt det här, det finns ingen annanstans du kan lära dig det än skönlitteraturen. Alternativet är att leva bland dem, men leva som min pappa förordade, genom att ha själens ögon öppna och vakna hela tiden, vilket är ganska svårt. Ja. Jag tänkte på det, du säger, alltså att lära sig valörer i ett nytt språk måste vara det svåraste av allt, skulle jag kunna tänka mig. Va? Att kunna skilja de här små sakerna. Hur lärde du dig det? Ja, dels är det någon slags instinkt. Alltså det låter metafysiskt, men alltså man kan lära sig språket också genom att titta på saker och ting, genom att titta på människorna, genom att höra hur de uttalar ordet älskar och ordet äta. Låter det annorlunda i deras munnar, förutom att orden är annorlunda? Alltså uttrycket i rösten, värmen i rösten, allt det där. Att utsätta sig för det nya språket med alla dina sinnen, det är ju ett sätt. Ett annat sätt är ju att ha, och jag råkade ha och tidigt en mycket, mycket bra lärare. Jag bodde som inackorderad hos
en dam från övre delen av samhället i Sverige, och hon var mycket mån om att lära mig svenska, och för att helt enkelt hon tyckte att jag hade ett bra huvud, ett gott huvud, som hon sa, och det vore synd om jag inte studerade. Ja, just det. Och så började hon då lära mig svenska, hon rättade till alla mina fel, och så småningom där började hon tala om valörerna i språket. Och jag minns ett av hennes favoritexempel. Snacka är ju ett öre. Prata är ju kanske femöring. Att tala. Alla är ju en krona. Ja. Alltså en människa som är hjärna, hon talar. Alltså, hon snackar inte, och hon kverulerar inte, och så. Ja, hon brukade säga att varje nytt ord du lärde, det är som att sätta en slant på banken. Och det hade hon ju rätt i. Jag tror att hon hade rätt i. Ja. Hon förklarade för mig till exempel skillnaden mellan dis och dimma. Jag skriver om henne i boken. Och hon sa, du förstår min vän, lilla vän för övrigt, att dimma kommer ovanifrån, diset kommer underifrån. Mm. Det är ju en distinktion som man aldrig själv kan komma till, naturligtvis. Nej. Utan nej. Någon måste tala om det för en, för att förstå dessa saker. För att förstå skillnaden mellan alla dessa olika bruk av ordet älska. Jag blev jätteförvånad när min blivande hustru påstod att hon älskade färskpotatis. Och jag tänkte, men herregud, vad är det för en sort det här som älskar färskpotatis? Respektivt hatade gröt. Jag menar, att hyssa så starka känslor om de här sakerna. Men det är naturligtvis ett missförstånd. Man kan använda språket med olika nyanser trots att man använder samma ord. Ja. Man läker med rösten eller med något annat. Ja. Och allt det här tar tid, och det kräver, som jag sa från början, det kräver maximal öppenhet gentemot det nya språket. Allt en stund du ställer dig bak kassorna och tycker att svenskan är fult eller att det är svårt eller det ena eller det andra, så glöm det. Du kommer aldrig att lära dig svenska. Du måste ge dig igen. Och om det går, du måste lära dig älska det här språket. Och jag hade turen. Jag tyckte om svenska språket. Jag tyckte väldigt mycket om svenska språket från första stund. Ja, på grund av det är ju många vackra ljud. Ja, du tycker det. Okej. Okay. Det måste betyda att du gillar inte tyska speciellt bra då? Jag gillar också tyska, men inte alla sorters tyska. Jag har hört tyska upplästa av stora tyska skådespelare, och det låter som en dröm. Men jag har också tyska som låter som väldigt, väldigt orent. Och detsamma gäller alla språk i princip, kan man säga. Också svenska kan låta väldigt fult. Mm. Men om man hör Max von Sydow tala svenska, ja, då är det ju en annan upplevelse än något annat, helt enkelt. Jag har hört bekanta säga det, att om man inte kan svenska och lyssnar på en som pratar svenska, så låter det som man sjunger. Jag har lite svårt att förstå det, men du kanske har en annan blick på det. Ja, men det är ju inte svårt att förklara i alla fall. Därför att det svenska språket ofta har ju två betoningar på samma ord, och har olika valör på vokalerna. De är långa och de är korta, de är runda och de är flatta, och det skapar en sorts musik i språket. Ingmar Bergman, det är ju det är inte Ingmar Bergman, det är Ingmar Bergman. Och det är ju något annat. Och upptäcker man det här, så märker man att språket är väldigt, väldigt
sjungande, inte på det italienska sättet. Men det finns en musik på orden. Orden kräver att de uttalas med olika betoningar och med olika längder i vokalerna och så. Så att det, ja, det finns en musik där. Ja. Visst. Om vi återgår till boken så drabbas ju Christo av en kärlekssorg som ju genomsyrar hela boken, måste man säga, från första sidan ja. Till nästan den sista. Ja. Vad skulle du vilja säga om kärleken? Ja, det är den mest omfattande och mest omvälvande erfarenheten i livet. Det omfattar allting som jag sa från början. När det gäller den erotiska kärleken, där har jag ju vissa förbehåll, det vill säga jag tycker att jag tillhör inte de som jag tycker att man ska offra allt i dess altare. Jag tycker att det finns andra värden i livet som också kan stå emot den mest starka passionen. Det kan finnas alternativa kärlekar, alltså kärleken till ett barn eller kärleken till en förälder eller kärleken till något, till en idé. Det kan mycket väl stå emot den här passionerade känslan som man erfar ibland i livet. Det är ju synd om man aldrig har upplevt det naturligtvis. Men jag tycker inte att det ska bli livets huvudmål. Överhuvudtaget så tycker jag inte att livets huvudmål ska bli en enda sak. Alltså därför att då blir livet väldigt, väldigt torftigt. Det slutar med att man är mera förälskad i förälskelsen än i den andra människan. Ja, just det. Christo, hans kärlekssorg är ju en kärlek med förhinder. Och det är lite intressant. I boken så finns det på sidan 203 ett litet, som jag tänkte läsa, ett litet citat. Det står så här. Kärlek utan förhinder är som vatten. Man dricker upp det och törsten försvinner. Men kärlek med förhinder, det är som vin. Man dricker upp det, blir berusad och vill inte bli nykter igen. Nej, det tycker jag är ju en enkel sanning. Naturligtvis, om man tillämpade det här systemet med one night stand, som det heter, så tror jag att folk skulle inte hinna bli förälskade, utan ju fler hinder läggs i den vägen och ju svårare det är att komma fram till att omfamna den andra, desto mera eldas man och desto mera varar det här känslan. Men om det blir tillfredsställt omedelbart, ja då blir det ingenting som man behöver fästa stor uppmärksamhet. Undantag finns naturligtvis. Men jag menar, ja, de har inte druckit upp vattnet. Förhinder, det kan ju vara också i flera år. Menar, någon är förälskad i någon som är borta, men det finns ett löfte om man ska komma tillbaka. Och man håller i det, fast vid det. Därför att man blir inte tillfredsställd under tiden. Du är inne på hur man bygger ett livslångt förhållande. Det är inte så väldigt enkelt. De flesta äktenskap i Sverige, de ändrar ju med förskräckelse efter 7-8 år. Jag vet inte om det är de flesta, men det är många naturligtvis. Och det har säkert att göra med många av de saker som vi talar om nu. Det finns en rörlighet i samhället som gör att det är väldigt svårt att sätta sina pålar där och vara trygg med att här ska jag ju leva resten av mitt liv. Man byter jobb, man byter stad, man byter land äktenskapet utsätts för väldigt, väldigt många frestelser.
Dessutom, om man inte räknar med svårigheterna som kan bli resultatet, utan man tar det lite lätt så där, att ja, folk skiljer sig och så, som det också står i boken, vi är inte pingviner, vi skiljer oss, så underlättas den processen än mer. Jag ska inte moralisera över skilsmässan och så, men däremot så tycker jag att en kärlek får faktiskt förändras om det ska leva vidare. Om du gifter dig av förälskelse så måste du lära dig tycka om och eventuellt älska din partner och älska det ni kan åstadkomma tillsammans. Inte fastna, för förälskelsen är ju första steget på något sätt. Mm. Men det måste komma flera steg för att något ska hålla. Och det är där svårigheterna uppstår. Vi vågar in oss, vi vågar inte in oss i de där nästa stadierna av förälskelsen. Det gör vi inte. Vi stannar där. Och när det blir lite problem så söker vi oss till nästa. Ja. Och det brukar ta 7 år att testa igenom den där utvecklingsstegen. Har man inte nått fram då skiljer man sig. Annars så, lyckas man passera 7-årsgränsen, då brukar det ofta funka. Ja. Man ska generalisera. Ja, jag skriver i boken att problemet med den stora kärleken är att man måste leva igenom den. Alltså att uppleva alla kärlekens stadier, det kräver tid. Mm. Och du måste ge det den tiden. Och om man inte är villig att ge det den tiden, om man inte är villig att förvandla starka känslor till en kanske mildare men varaktigare känslor, då går det inte. Och jag säger som sagt, jag moraliserar inte, men jag tycker att människorna blir till slut fångade i sin egen frihet. De har till slut bara sig själva att luta sig emot. Ja. Den här boken, Theo, den är på drygt 200 sidor. Mm. Om man tittar på andra romaner, så är de oftast väldigt, omfattar mycket mera sidor. 300, 400, 500, 600, 700. Ja, Claes Östergrens Renegater är på 730, tror jag det var. Mm. Jag hoppas att få Nobelpriset ikväll. Nej, Augustpriset ikväll, ja. Du har någon gång sagt i något sammanhang, jag kommer inte ihåg var, att du tycker att det ska vara ekonomi i språket. Vad menar du med det? Ja, jag menar ungefär så här, att om du kan säga en sak med färre ord, så gör det. Jag har lärt mig, och det är naturligtvis inte det enda riktiga, men jag talar nu för mig själv. Jag har lärt mig från de grekiska klassikerna. De skrev inte ett ord för mycket, och alla meningar som de har skrivit, och jag har gjort det experimentet, jag har prövat översätta en antik mening till modern grekiska, det blir genast mycket, mycket längre. Vi behöver flera ord för att säga saker och ting. Vi tycker också om ibland att använda flera ord. Vi tycker också att det är ett duktighetsbevis och allt det där. Mm. Men jag är inte av den skolan. Jag kommer från Lakonien. Det här låter lite patriotiskt och jag ber om ursäkt för det. Men i alla fall, jag kommer från Lakonien. Det är Sparta och landet där omkring. Från Lakonien kommer ordet att, som finns också på svenska, att tala eller skriva lakoniskt. Mm, ja.
Ja, det är därifrån det kommer, det här mycket förtätade sättet att skriva och tala. Och de var berömda även i antiken för just denna förmåga, dessa spartaner. Att förmågan att uttrycka med få ord sin mening. Mm. Och uttrycka den fullständigt. Och jag värdesätter det här. Jag spar tid åt läsaren. Han behöver inte läsa flera ord än det som täcker min mening. Jag spar irritationer som kan uppstå därför att man ibland i sin retoriska iver använder ord som kanske läsaren inte förstår. Och jag föredrar helt enkelt, som någon har sagt, läs is more. Det är min estetik. Av detta följer inte att jag tycker att andra estetiker är felaktiga. Det är risk att någon ska förstå det. Jag polemiserar inte. Jag säger bara hur jag vill skriva. Att skriva ekonomiskt lämnar ju också ett utrymme för läsaren att själv skapa sig ord däremellan. Naturligtvis, det är också en sak som jag försöker sträva i när jag skriver. Läsaren måste få andas, han måste få luft, han måste kunna fylla ut mina meningar och till och med fylla ut händelser. Jag vill en läsare som är aktiv, inte en läsare som sövs ner. Utan en läsare som är med och blir förbannad eller glad, som blir arg, som slänger boken i väggen och springer efter och hämtar den sen för att läsa vidare. Det är så jag upplever jag vill skriva. Jag vill inte skriva långt. Jag ser inget värde i det. Jag vill skriva helt, det vill säga att det räcker. Ja, det är tillräckligt. Det som står är tillräckligt. Och om någon behöver mer, ja, då får de börja läsa andra författare. Till exempel amerikanska som ju måste få betalt per sida, har jag en känsla av, eftersom deras böcker... Deras böcker är så vansinnigt tjocka. Jag tittar på faktiskt Barack Obamas bok. Den är ju 7 centimeter tjock. Faktiskt. Då. Nu står det mycket vettigt i den, var inte det jag menar, men amerikanska böcker är ofta väldigt omfattande. Och är väldigt tjocka, och bara man läser tacksägelselistan, det är ju 5 betalda sidor bara den. Jag tänker inte att läsa Barack Obamas bok därför att han är politiker och han kan inte tala annat än det som passar, och därmed faller boken för mig. De har ingenting att komma med. De kan inte säga sanningar för att de är politiker. Ja, de vet inte vad sanningen är helt enkelt. Du Theo, vi har börjat komma mot slutet av vårt samtal, tror jag. Men en fråga tycker jag är lite viktig. Hur mycket njutning har du av att skriva? Ja, det är bara njutning. Det innebär inte att det kan finnas plågsamma stunder, men jag skriver helt enkelt därför att jag har lust att skriva, därför att det är en lust att sätta sig framför en tom sida eller tom skärm på morgonen, och det är ju jag, mitt huvud och resten av världen, och så den där tomma sidan eller tomma skärmen, det är ju ett privilegium som jag uppfattar nästan som, ja, vad ska jag, gudomlig. Jag kan sätta mig ner och skapa världar i min, på den där skärmen, människor eller upplevelser, vad du vill. Det är en mycket, mycket stark lust som driver mig, och det fortsätter vara så. Och därför har jag svårt att
tänka mig att jag ska helt och hållet sluta skriva. Däremot jag kan tänka mig att sluta skriva böcker, därför att skriva en bok, det är något annat. Du måste ha vissa avsikter med det. Men jag fortsätter att skriva. Jag ska skriva artiklar, jag ska skriva för mig själv, jag ska skriva en eller annan liten berättelse om jag kan och så. Ja, det hoppas jag verkligen att du fortsätter med, även med böcker. Om livet ska vara snällt mot mig, så får det låta mig dö med pennan i handen. Ja, just det. Hur blir du inspirerad på för vis? När kommer det som en blixt från en klar himmel, eller vad händer? Ja, nej, det kommer som ett slag i himmel. Alltså det kommer, som jag brukar säga, som ett skott. Alltså. Du går normalt och så plötsligt så hoppar du upp. Det är samma sak med det så kallade inspirationen. Du lever ditt vanliga liv och så plötsligt så händer det något i ditt huvud. Och det behöver inte vara stort, det behöver inte vara extraordinärt. Och det händer. Och i mitt fall så har det hänt ganska ofta under de här 52 åren som jag skriver. Och det är också rimligt att även den förmågan avtar med åren naturligtvis. Men det är det som sätter igång mitt skrivande. Det är inte avsikter att jag ska sätta mig ner och skriva om det. Det räcker inte, i alla fall inte i mitt fall. Utan jag måste få en bild, en ikon, en känsla som helt enkelt får mig att börja brinna. Och då kan jag skriva. Och det är bara njutning. Härligt att höra. Och det tycker jag också att man kan se i dina böcker, att de är skrivna med kärlek. Theo, ja, vi hoppas ju att du ska fortsätta skriva i många år till. Men när den dagen kommer, vad skulle du vilja bli ihågkommen för? Dina böcker, ja, förstås, va? Det är självklart. Men... Ja, men alltså, där har jag ingen chans, kan man ju säga. För det här är något som jag har tänkt ända sedan jag var litet barn praktiskt taget. Man vill lämna ett avtryck i världen naturligtvis. Det vill vi ju alla. Och i min grekiska by så lärde jag mig tidigt uttrycket när någon dog. Och det var en bra människa som hade dött. Då sa byborna, gubbarna på kaféet och gummorna hemma hos varandra att han var en bra man. Han tog hand om sina olivträd. Han skötte om sina olivträd. Det var det högsta berömmet man kunde få. Och om någon säger om mig när jag är borta att jag tog hand om mina olivträd, då blir jag ganska nöjd. Eller mycket nöjd. Jag tror att ditt författarskap kommer att leva i många år, och du kommer att vara en av Sverige, kommer att gå till historien som en av Sveriges bästa författare. Tack för det. Den här boken har jag läst med stor glädje, och den, jag skulle vilja använda ordet älskvärd. Det är en älskvärd bok faktiskt. Tack så mycket. Och jag hoppas att det kommer mera av den här typen. Så att Theo, jag tycker att vi stoppar där. Och tack så väldigt mycket för att vi fick prata med dig. Tack så mycket. Och tack så mycket. Ha en fortsatt färd mot jul. Och håll dig frisk framförallt. Detsamma, Lennart, detsamma. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Tack ska du ha. Tack. Hej då. Hej. Hej, hej.